Tack. Och jag har med mig Arthur Schultz som är författare till den här boken. Och vi har en fortsättning som handlar om att skuggan av Auschwitz, den släcker ut så att säga en del av vad förintelsen handlade om. Vi ska komma till det, men jag tänkte börja. Arthur är alltså författare, han är historiker. Och jag tänkte inte börja med boktiteln och vad den döljer, utan en debattartikel du skrev. Sluta relativisera förintelsen. Vad handlar det om? Vad är det du menar? Jag skrev den för att jag upplever att man har instrumentaliserat förintelsen till att verka som ett verktyg i bedömandet av olika politiska händelser. Till exempel alltså att man relaterar saker som sker i nutiden till förintelsen. Alltså vi har ett exempel med miljöpartisten där som som talade om Auschwitz när som, folk dör på Medelhavet. Precis, att Medelhavet håller på att bli ett nytt Auschwitz. Vi har även kopplingar till Warszawas ghetto när Locko, han kulturreporten, säger att Reva var påminna om den tyska ockupationen av Warszawa. Så att vi har sådana jämförelser då som jag tycker att de leder tankarna fel. De leder tankarna fel för att förintelsen var någonting annat, Reva är någonting annat och det som sker på Medelhavet är någonting tredje. Så det går inte att göra de här historiska parallellerna för då urvattnar man själva förintelsen. Och förintelsen var någonting helt unikt. Helt unikt. Ja. Om vi går till din boktitel då, alltså vad är det du menar att Auschwitz skymmer sikten? Vad är det vi inte ser ur förintelsen? Dels om man tittar rent kronologiskt, dels så när Auschwitz, eller närmare bestämt Birkenau, blir ett rent utrotningsläger mer eller mindre. Alltså det sker ganska sent i förintelseprocessen. De stora gaskamrarna och kremeringsanläggningarna, de börjar man att använda från våren 1943. Vid den tidpunkten så har redan ungefär 80% av de judar som mördas under förintelsen har redan mördats. Så de har skjutits ihjäl på östfronten eller då gasats ihjäl i de här Operation Reinhardt-lägren som vi säkert återkommer till. Så att Auschwitz kom in väldigt sent. Det finns i Auschwitz och Birkenau, så genomför man också en selektion. Man gör ett urval, alla skickas inte till gaskamrarna. I övriga rena utrotningsläger så genomförs ingen selektion utan alla skickas till... Alltså när du kom till Auschwitz så hade du en chans att få leva. Att överleva. Ja. Men i de här, alltså vi kan ju nämna de här tre namnen som är centrala. Ja. Chelmno, Sobibor och Treblinka. Och Belzec. Ja, just det. Ja. Förlåt, jag sa fel på en. Ja. Ja, just det. Ja. Och sen, men det finns en annan aspekt av det här med att Auschwitz har blivit en sån symbol. För att den var inte en symbol före 1989. Alltså då i västerländsk tänkande så var det mer Dachau och Buchenwald, de lägren som amerikanska allierade trupper, västallierade trupper hade befriat, som var symbolen för judeförföljelserna och massdödandet. Auschwitz var i periferin och det har att göra med muren så att säga. Men när den föll så var det lättare och var lättare att resa till Polen och det blev mer tillgängligt. Och sen har vi även alltså medias påverkan här. Vi har Schindlers list som kom 91, 92 tror jag den kom. Den har också en påverkan på hur vi ser på Auschwitz. Mm. Och sen en tredje sak, och det är att Auschwitz är ganska bekvämt dels för tyskarna och även för ryssarna då, eller för Sovjetunionen, för att om man kan placera bara massdödandet av judar till en speciell geografisk plats, Auschwitz, då kan man säga vi visste inget. Det hände någon annanstans. Medan då man på sovjetsidan sa att där behöver man inte hantera det faktum att så många sovjetmedborgare deltog som frivilliga skyttar på östfronten och mördade judar då, i de här insatsgrupperna. Så att då bör man inte hantera den problematiken. Nu kan man säga att judarna mördades i Auschwitz. Det var menar, någonting mycket allvarligare, mycket större än ett stort koncentrations- och avrättningsläger. Precis. Mm. Och de här tre, Belzec, Sobibor och Treblinka,
Det var inga läger. Det fanns inga baracker för några att bo i princip, utan det var administration, det var ankomst och sen direkt till avrättning. Ja, det här, om vi tar Belzec, Sobibor och Treblinka, så var det rena utrotningscentraler. Och de ingick då i någonting som kallades för Operation Reinhardt, som jag nämnde tidigare. Och Operation Reinhardt gick ut främst på att plundra och mörda polska judar. Alltså i generalguvernementet så var den delen av Polen som aldrig införlevades med Tyskland. Utan det förblev någon slags självständig koloni och som man skulle suga ut då. Och det styrdes ju från Krakow. Hans Frank var guvernören. Så Operation Reinhardt gick ut på att göra generalguvernementet juder Rein, alltså fritt från judar då. Och det här var, som du säger, det var inga läger egentligen. Det var, de byggdes upp som i tre zoner, alltså mottagning, gaskamrarna och sen kremering av kropparna då. Och det här var ganska, så personalstyrkan i de här lägren var ganska minimal. Det handlade om ett vaktkompani på kanske 120 vakter, främst ukrainare som tidigare hade varit soldater i Röda armén, men sen som fick ett erbjudande om att om vi utbildar er till vaktsoldater här så får ni chans att överleva och ni slipper fånglägrarna. Och sen var det också mellan 15 till 25 tyskar, alltså officerare och befäl som hade olika funktioner i lägret. Så att det var små läger där man med primitiva metoder mördade väldigt många människor. Alltså i de här lägren, om vi tar Belzec, så hamnar dödssiffran någonstans på minst 500 000. I Treblinka minst 750, förmodligen kanske uppemot en miljon. Det är lite osäkert där. Och Sobibor hamnar på någonstans mellan 200 och 250 000. Så med en minimal personalstyrka, ja, för det första, de här var riktade egentligen enbart mot judar. Det var bara judar som mördades i de här lägren. Ja. Så med en minimal personalstyrka så avrättade man, om jag lägger ihop dina siffror, åtminstone 1,5 miljon människor där omkring, ja, just det, minst. På egentligen 18 månader, det är, vad blev det, 540 dagar har jag skrivit här. Ja. Det ger alltså ett snitt av 2800 människor per dag som mördas. Ja. Och det ska man komma ihåg att Belzec var verksamt från ungefär mars 42 till december. Och Sobibor och Treblinka, de var öppna från våren 42 fram till hösten 43 då. Men en del av den sista perioden gick ut på att göra sig av med kropparna då, där man grävde upp de här kropparna och brände dem på bränngaller. För det tog mycket längre det tid tog att väldigt göra av med lång kropparna tid. Än att avrätta människorna. För det låg ju hundratusentals lik i marken då. Och det är ju också då en skillnad, för här försökte ju tyskarna alltså utplåna spåren efter vad man hade gjort. Det här finns inga läger för dig och mig att åka och besöka idag. Det stämmer, och det förklarar också just varför de här lägren har hamnat lite ute i periferin då, till skillnad från Auschwitz. Alltså från de här lägren så finns inga överlevare, knappt. Det gjordes ju uppror i Sobibor och Treblinka, och då lyckades ett hundratal kanske att fly, men de fångades in sen av tyskarna. Och nu bara i, jag tror att det var i våras, så dog den sista överlevaren från Treblinka, Samuel Willenberg, som också var soldat i den polska motståndsrörelsen. Så att det finns inga överlevare från de här lägrena. Och nu har man har gjort en del utgrävningar, så det finns ju fysiska spår i marken, men det finns ju inga byggnader och det finns ingenting så. Jag måste fråga dig, och den kan du ta ganska kort, alltså, men det finns ju förintelseförnekare och kanske också här på bokmässan, det vet jag inte, men hur säkra kan vi vara på de här siffrorna på hur många som dog? Vi kan vara ganska säkra, för att dels finns det, man kan börja med vittnesmål, det finns vittnesmål från överlevare, det finns vittnesmål från tyska förövare, det finns vittnesmål från polacker som såg detta, alltså polska järnvägsarbetare som gjorde överslagsräkningar på hur många människor som var intryckta i varje vagn. Och sen har vi även tyska dokument då.
ett av de mer kända dokumenten är Höffle-telegrammet. Hermann Höffle var en av de som var ansvarig för deportationerna av polska judar till de här tre Operation Reinhold-lägren. Och i januari 1943 så skickade han ett telegram till sin överordnade i Krakow där han då specificerar hur många som har bearbetats i respektive läger. Och han lägger också till antalet offer i Majdanek, lägret utanför Lublin. Så vi kan vara ganska säkra på de här siffrorna. Men sen så kommer det alltid vara någon som förnekar det, som säger att telegrammet är en förfalskning eller ja. Men alla vi som tror att det är sant, vi kan tvärsäkert avfärda förintelseförnekarna. Det är de som har fel. Alltså jag tycker att de inte ens är värda att diskutera med. Nej, bra. Vi håller oss i dagssituationen nu då. Alltså vi har ju en växande antisemitism idag också på många ställen i världen och även i västvärlden. Vad betyder det att judarna idag har ett eget land? Det betyder nog väldigt mycket. Om man tittar på situationen under kriget, det är faktum att inga av de allierade staterna hade en judisk stat som de behövde förhålla sig till efter kriget, gjorde att den judiska frågan inte hamnade högst upp på agendan. Alla sa att det här var förfärligt, eller de som förstod att judar mördades sa att det var förfärligt, men det var en sak som hanterades, som skulle hanteras i och med att vi vann. Tyskarna skulle besegras och det skulle rädda det judiska folket. Men man hade ju inga politiska representanter som man behövde diskutera med. Jag menar, en sån situation skulle inte kunna uppstå idag, för idag kan Israel kanske vända sig till den franska regeringen och säga, men hörde, nu har så många judar då, eller franska judar, trakasserats eller mördats, hur hanterar ni detta? Och det märker vi att synagogor i Frankrike behöver ju skydd, och inte bara i Frankrike utan även i Sverige. Så den biten är väldigt viktig. Och sen är det ju så att nu tror inte jag att en ny förintelse eller en ny kampanj för att mörda judar globalt, att det finns någon risk för det. Den diskussionen är också lite överdriven, kan jag tycka. Men om det skulle ske att någon nation bestämmer sig för att systematiskt börja mörda judar igen, jag kan inte tänka mig att den israeliska regeringen inte skulle skicka trupper eller på något sätt agera mycket mer konkret och Det är ju en av de polacker som var ett ganska tidigt vittne om förintelselägren, som också i din bok säger detta, att Israels existens är en garanti för att förintelsen på det sättet i alla fall inte kan upprepas. Nej, jag tror att du tänker på Jan Karski. Ja, just det. Ja, polska kuriren där. Ja, han uttrycker sig så. Ja. Håller du med alltså? Ja, jag håller med helt fullt. Just det. Jag menar, då på den tiden så var det ju det var jättesvårt för judar att fly från Europa och kunna ta sig till det brittiska mandatet Palestina då. Men det skulle inte ske idag. Idag skulle ju Israel ta emot alla judar om det fanns en risk för deras liv. För du har också en poäng i din berättelse i din bok, att det hade stor betydelse då under andra världskriget om man var statslös, som väldigt många judar var. Och hade man åtminstone medborgarskap i Frankrike eller någon annat land, så hade man ett bättre skydd, om vi säger så. Ja. Och det är en diskussion om just nationalstatens betydelse. Den nationalstatens betydelse diskuteras även idag. Men tittar man under kriget, så vi har ett svenskt exempel, Raoul Wallenberg, som lyckades att rädda tusentals ungerska judar bara genom att utfärda ett papper. Och tyskarna accepterade det här. Det säger någonting om medborgarskapets betydelse. Bulgarien deporterade judar till förintelselägrarna, men de deporterade inte sina egna bulgariska judar som hade bulgariskt medborgarskap. Frankrike skickade iväg, eller tyskarna får iväg 76 000 judar från Frankrike med den franska polisens hjälp. Men majoriteten av de här 76 000 judarna är bland annat polska judar som är statslösa. Så man skyddar lite sina egna. Och till och med antisemitiska Ungern håller igen. Alltså först när Tyskland ockuperar Ungern från mars 44, då börjar deportationstågen att rulla. Visst, ungerska fascister har trakasserat judar, mördat dem och så vidare. Men man har fortfarande liksom
inte varit beredda att skicka iväg dem till Auschwitz innan Tyskland ockuperar landet. Det säger någonting om medborgarskapets betydelse. Ja, och det betyder att det som i dagens politiska diskussion är en knäckfråga, ska det, har judarna rätt att ha en egen judisk stat? Det är en rätt stor fråga. Precis. Att ta ställning till. Alltså. Ja. Men det jag ska, apropå det, gå in på en annan sak som kommer att låta provokativ, och det är inte meningen att göra det. Alltså, vad Arthur skriver i sin bok är att det fanns inget enskilt beslut att mörda alla judar, utan det var så att säga en utveckling, en indoktrinering av folket som krävdes. Och då är det ju så att vi har en stark indoktrinering, en antisemitisk propaganda i Mellanöstern, i flera länder, Iran naturligtvis främst, men också flera arabländer och Palestina idag. Och jag gör alltså nu ingen som helst koppling mellan dagens regimer och nazismen. Det finns en historisk koppling mellan Palestina och nazisterna, men den kan vi lämna det här. Det handlar bara om det här med indoktrinering, förberedelse. Hur ser du på den här kraftiga indoktrineringen som pågår där nere? Ja, jag är inte så insatt i den problematiken, men det jag har sett och det jag har läst, det påminner lite om så hur indoktrinering fungerade även på 30-talet och 40-talet. Alltså, vad handlar indoktrinering om? Framförallt handlar det om att flytta mentala gränser. Förändra, mutera moralen på något sätt. Att man tänker i nya kategorier. Att få någon att få mig till exempel, indoktrinera mig att inte se på det som en människa, utan som någonting annat. Och om man då lär små barn att alltså hur man skär halsen av folk, alltså där han får låtsasknivar och så springer de fram och så skär de halsen av nalla till exempel. Så vad gör det med en barns tankevärld så att säga? Det måste ju rubba alla normala cirklar så som vi känner till dem i alla fall. Och det är ju ingen slump heller att Sion Wieses, det här falsariet Sion Wieses protokoll är en storsäljare i arabvärlden till exempel. Ja, precis. Det är ju sånt jag menar. Att sånt som vi historiskt vet är falskt, det säljs ändå. Ja. Ja. Och indoktrineringen, utan den så blir det ju ingen... Så det finns ju ingenting som eldar på en konflikt. Väldigt kort innan jag ställer min sista fråga. Man lär sig ju saker när man skriver en faktabok. Nämn någonting som du lärde dig om att skriva den här boken. Vad jag inte hade klart för mig, det var hur pass stark den här viljan att utrota judarna fanns hos ledningsnivåer och befälhavare på lägre, alltså på lägre nivåer. Vi kan ta ett exempel. Sommaren 1941 så skickar Rudolf Heiss Höppner, han var en SS-officer som jobbade på centrala emigrationsbyrån i Posen eller Poznan. Och sommaren 1941 så skickar han ett memorandum till ett PM till Berlin där han då sammanställer sina tankar kring judefrågan. Och rubriken på hans PM är lösningen på judefrågan. Ja. Och där han säger då att vi har sig ju så många i det här distriktet, hur många judar. Många av dem är överflödiga ätare. Vad ska vi göra av dem? Det bästa är om vi kan ta fram en snabbverkande anordning för att döda dem, för att ta koll på dem. Och det här skickas ju som sagt till Berlin sommaren 1941. Och han är ganska lågrankad SS-officer. Det hade jag inte klart för mig. Ja. Det är bra, det får bli det sista, därför att jag hade tänkt ha en sista fråga i hur nu när förintelsens överlevare dör, hur håller vi liv i det här? Men det är bara att konstatera att det är vårt ansvar att hålla igång det. Det växer upp nya generationer som måste få höra samma saker. Precis. Tack så mycket Arthur Schultz. Arthur följer med oss bort i samfundet Sverige-Israels monter där borta och signerar böcker ifall någon vill köpa det. Tack. Tack.